Ni har den här nu. Bort med ribben bara. Ja. Akta nu. Bort alla. Akta tampen där. Har du en Max då? Ska ta med här? Jo, Max vi har. Skicka hit Max. Ja, det är jättetjockt. Okay. Och den är hållbar. Väldigt hållbar. Fan, vad mysigt. Ja, det är precis matta från 1700-talet. Ja, djuplagrad. Drar vi upp det? Jag tror det är blå. Blå, du tror det? Ja. Den är det ull, vet inte om det är världens äldsta, men den är gammal. Ja, men det måste nästan. Jo, alltså det är helt säkert. Och eftersom du sa att glasförpackning är extremt ovanligt. Ja. Det kan inte världens äldsta ju, men det är världens äldsta ju i glas. En ny form att transportera det. Thank you.
min. Den här var ju den här.